Välkomna tillbaka med en ny video och grejen är så här att min dator är paj för tillfället. Jag har inte tillräckligt med utrymme på en av diskarna i datorn. Det kanske är svårt att förstå, men det gör tyvärr att jag inte kan spela in Örebro karriärläge på ungefär 5-6 dagar. För det kommer ändå hjälpa mig nu till helgen. Men då kände jag att jag ville tippa EM. Och då tänkte jag att, ja, men då gör vi något kul av det. Så tänkte jag att vi gör lite challenges ensam, för jag är svårt att få med någon. Så ja, då tänker jag göra det idag helt enkelt. Så jag är så himla ledsen för det, alltså, att jag inte får någon Örebro-video. För det har varit jättekul att göra det. Så jätte sorry för det. Förlåt Swanies Army. Det här är Millwall FC i England. Eller jag vet inte vad de heter. Men det är rätt nice. Kolla ryggen på den här tröjan. Rätt fräckt. Det stod ALX på den. Det var för att min farsa gjorde så när jag spelade fotboll innan. Han skrev det. Han var en del av tränarna. Så han skrev det för att förenkla det. Men that's it. Nu kör vi. Så första matchen är då Portugal-Wales. Jag kommer ta semifinalerna och så kommer jag tippa finalerna. Min personliga tippning tar vi i slutet. Men det är bara för att få något skoj liksom. Och då tänkte jag så här. Att... vi har ju kört tre challenges per match. Så nu kommer jag börja försöka träffa den. Jag får tre chanser på mig på varje lag. Och så kör vi varannan. Så vi börjar med Wales, eller Portugal kanske det. Wales tror jag först. Sen Portugal och så tvärtom. Det spelar ingen roll, men vi kör så. Så jag ska studsa den och sen ska jag skjuta. Så nu kör vi. Detta är för Wales. Wales igen. Det var nästan ännu närmare, så Portugal leder. Jag gjorde lite fel. Här så vann ju Portugal 1-0. Men första omgången vi sköt så var faktiskt Wales lite närmare. Så det står 1-1 och nu är det sista omgången bara på den här challengen. Vi har tre styck, två till efter detta. Det var inte bra. Som ni såg, Portugal vann och var faktiskt närmst. Och det betyder att de leder den här. Det står 1-0 och det är alltså tre challenges. Så om de vinner nästa också så vinner de matchen. Nu måste Wales vinna två challenges i rad. Förstår ni? Yes! Nu så ska jag skjuta bakom den här vita stängslet. Och så ska jag träffa ribban. Let's do it. Okej, Portugal var så närmast båda gångerna. Det betyder att de vinner den här challengen. Så Portugal går vidare till final. Nu går vi till nästa match. Nu så kommer jag stå där borta och så kommer jag skjuta så nära den här stolpen som möjligt. Så att den som är närmast vinner helt enkelt. Tyskland-Frankrike. Noll Frankrike. Jag kom också på att nu börjar Frankrike nästa runda, för att den var i vägen nu, så ni vet det. Ja, det var två dåliga, men Tysklands är närmare. Det står 1-1. Ja, det var avgörande och som ni ser så Frankrikes är ju faktiskt närmare. Så Frankrike är i final. Nu är det dags för finalen. Så det som inleder finalen är att jag kommer passa bollen på den gula väggen. Den kommer komma tillbaka och så ska jag skjuta på en touch. Och så tar vi det som är det snyggaste målet vinner. That's it. Så... vi börjar Portugal-Frankrike och Portugal får börja.
1-0 Portugal. Omgången. Det över målet var inte så snyggt. Nu måste Frankrike göra ett jävligt fint mål alltså. Annars 1-0 till Portugal. Jag fick faktiskt en väldigt bra träff på den sista här, men det gick för högt upp. Men jag är nöjd ändå, det står 1-0 till Portugal nu. Nu går vi till challenge nummer 2 och nu kan Portugal avgöra. Okej, nu är det faktiskt så här att jag kommer göra vilka straffar är bäst. Så jag kommer placera den bra och försöka skjuta den så långt utåt hörnen eller rakt upp i mitten. Liksom. Något bra sätt så bedömer jag vilken som är bäst. Men vi börjar med Portugal den här gången. För att, nej, Frankrike, för Portugal började senast. Nu kör vi. Båda var riktigt bra, men jag tror ändå Frankrike vinner den alltså. 1-0 till Frankrike. Vad bra straffar jag får till alltså. Det är riktigt bra alltså. Frankrike vinner då helt enkelt väl. 2-1 till Frankrike. Sista challengen. Vilka vinner EM-finalen 2016? Och den här challengen är väldigt enkel. Jag ska kicka så många gånger jag kan med den här bollen. Och jag har kickat rekord typ 300 någonting. Så det är sådär, men det är helt okej. Men det kan ju hända så att man bara failar totalt direkt. Så vi får se hur det går. Första försöket kör vi på i alla fall. Och Portugal börjar nu. En kickar, så om Frankrike tar över det så vinner man EM. Jag är inte så vass på att kicka nu för tiden märkte jag, men nu kör vi. Oh! Ja, det var challengen och vi har ju då Portugal som vinnare i EM 2016. Vad jag tror på riktigt, först mellan Wales och Portugal så det blir väldigt jämnt. Jag hoppas på att Wales kan vinna för jag gillar underdogs. Så jag hoppas att Wales vinner. Men det blir förlängning. Det blir det. Och där så vinner nog Portugal. Tyvärr. Men jag hoppas på Wales. Och jag tror alltså de har chans. Absolut de har chans. Portugal är lite stabbiga. Lite så här. Så det är stora möjligheter för Wales i den matchen. Sen så Tyskland, Frankrike. Jag tror nog Tyskland. Men Frankrike har varit jävligt vassa nu i slutet. Men de har ändå mött Island, Irland. Det är inga enkla motstånd. Men det är enklare än ett Tyskland. Och Tyskland har ändå slått ut Italien nu och spelat mot Polen som är ett väldigt bra lag. Så där tror jag ändå att Tyskland går vidare. Och så tror jag det till slut blir Frankrike. Nej, Tyskland som ni ser det faktiskt. Jag tror det, men jag hoppas inte det. Jag hoppas att Frankrike går vidare, jag hoppas Wales går vidare. Och så hoppas att Wales vinner EM. Kan vi nå 200 likes på den här videon? Det har varit sjukt, sjukt nice. Jag ville få ut mitt tips och speciellt det här med informationen om datorn och karriärläget. Så tack så mycket för att du kollade. Skriv gärna lite tips på karriärläget, vad vi ska hitta på det här. Gå in och följ min Instagram. För där hittar vi många bra, fina grejer. Många informationsflöden som kommer ut där. Som sagt, min Instagram, SwedishGamingYT, och min flickväns blogg, Bettina Smeby. Jag kommer lämna en länk i beskrivningen, så ni får gå in och kolla där, för det är väldigt kul om vi kunde hjälpa henne med den lite också. Så tack för att ni kollade, vi ses igång, hejdå!